Asiskt vardagsrum. Vi köpte speciella mattor och sånt. Brorsans rum blev asininspirerat med såna små korta sippor. Man fick så tvinga in knäna under dem. Och han är 1,95 lång. Han kan inte läsa provet, underkänt biologi. Mamma köpte en sån stor vas, trycker ner i källaren, 3 meter långa videor. Man har aldrig sett så långa videor med någonsin hela tiden innan. Och kommer hem från skolan med någon kompisar. Då har hon lagt ut en stor vit duk på vardagsrumsgolvet. Har sett på Lulu Carter, satt på sig en vit kroppsstrumpa. Eller målarfärg över sig själv, målar runt vardagsrumsgolvet. Jag står med någon kompis här, det är en tavla hon har på, det är en slags tavla. Man bara hör hur hon stönar, det är jävla skönt det är när alla känslor kommer ut på en samma. Sen, värst av allt då, det är pappa ska bygga en egen bastu. Och då har han tappat bort ritningarna, men har liksom sånt jävla självförtroende att han ska ändå bygga den här bastun. Och det går ju bra, han får ihop alltihopa, det blir 85 grader varm och allting. Och då mjuknar ju också skinnet när det blir den. Och då är det, eftersom man inte har ritningar, så har han haft lite för långt mellanrum. Och då, när han sitter på en premiärbastu. Du vet alla som har den lilla påsen under, att de är lite ovala då. Så då liksom djup. Och glider ner. I den här är kulan på pappa. Och vrider sig. Låser fast. Liksom bastar fast sig själv. Då får grannen komma in. Med vinkelsnitt. Såga upp pappas nya bastu. Då får Oskar krypa in under bastu. Vrida rätt. Kulan.